Så kan koppla sig in till datorn då. Varav en är lite speciell, tror jag det. Eller alla det. En är super equipped med en webcam som man kan sikta bättre. Så, ni får slåss in om vem får ta val. Ja. Tack för rockband-tävlingen. Och en stor applåd till Mystery. Ja, han bytte namn här i slutet. Let's get down with you. Vill publiken ha ett encore på expert? Ja! Det där kallas för PlayStation 2. Har du sett det PlayStation 2 då? Ja, det är inte det. Nej, det var inte USB kanon missus. Thank you.